Hej, Theo väl? Ja, är det Ludvig Dannestrubur? Ja, sorry att störa, men kan vi snacka med dig lite? Vadå? Det gäller faktiskt Danne. Kan vi komma in? Ja, visst. Har det hänt Danne någonting, eller? Ja, eller nej, eller... Jag vet inte. Han har liksom försvunnit, typ. Han har inte svarat på något av mina meddelanden de två senaste dagarna och ingen vi pratar med verkar alls se till honom. Och du och Danne brukar hänga en del. Så jag tänkte bara kolla med dig ifall du möjligtvis vet någonting vart han kan vara. Nej, jag vet inte vart han är, men borde han inte ringa polisen då? Vi tänkte kolla med hans polare innan vi går till snuten. Men okej, när var det senaste gången du såg honom då? Minns du det? Ja, det måste nog ha varit en dryg vecka sedan, tror jag. Det kanske var i måndags, tror jag. Jag är inte riktigt säker när exakt det var. Det måste nog ha varit... Det var inte eller det var inte söndagen. Vi träffades när vi skulle plugga. Men jag är inte säker på... Sådär, ja. Vad bra sakerna du bad om. Tack. Tack så mycket. Kom in. Yes. Alltså shit. Alltså jag har aldrig köpt så många nockos i mitt liv. Ja. Tog du med kvittot? Ja, det ligger på sen. Perfekt. Då syftar jag dig sen. Mm. Och sen har du där dina vantar som du... Nice. Så, går det med uppgiften? Jag har behövt radera bort en del för det liksom... Det märker verkligen ingen sens, men... Men hur mycket har du tagit bort? En och en halv sida ungefär. Ja, men... Hur långt har du kommit då? Totalt sett så har jag skrivit 7 sidor. 6-7 sidor. Sju sidor? Alltså, skriver du en bok eller vad gör du ens? Nej, men jag vill bara vara väldigt tydlig och noggrann med så att det blir så som jag vill ha det.
Och gränsen hon satt var 10 sidor, så liksom... Okej, förlåt, Tio. Det var inte meningen att låta otrevlig eller något. Nej, förlåt. Det var så himla stressigt den här veckan. Alltså, jag kan ju se det. Jag ser inte ut som du sovit alls. Nej, alltså, jag har typ inte sovit någonting. Jag har mest bara suttit och skrivit, liksom. Just det, du skriver om han... Valdemar Tarnek, seriemördare från 50-talet. Just det. Du, jag tänkte på en sak. Jag ska till campuset imorgon. Sätta mig i biblioteket och plugga lite. Alltså, om du vill så häng med så kan vi hjälpas åt lite. Ge lite feedback och skit. Ja, men det skulle du kunna göra faktiskt. Det låter rätt trevligt. Ja, men vi drar då när det öppnar. Mm. Toppen, då ses vi imorgon. Det gör vi. Ha det bra. Ja, hej. Psykologibok till uppgiften. Jag får nog gå ner och kolla om de har den i biblioteket. Thank you.
gör du? Såg du vem det var? Vem var då? Det var Tannik. Ja, det var Tannik utanför. Det var bara jag. Vad fan säger du ens? Theo, det var bara jag. Alltså hur mår du ens? Så jag börjar bli fett orolig för dig. Theo, snälla försök att vila lite. Och ring mig sen. Okej? Det var väl i lördags, tror jag. Det var inte söndagen. Nej, det var lördag var sista gången som jag såg honom. Okej, Theo. Tack för hjälp med det uppskattas. Och jag hoppas du mår bättre nu i alla fall. Ja, tack. Jag tror faktiskt jag börjar må lite bättre nu faktiskt. Hörde ni? Hörde vadå? Det där hemska ljudet. Done it.